Okej. Idag ska vi lära oss ett steg som heter kickball change. Vi börjar så att vi sparkar med höger ben, korsar höger och petar i vänster tå. Därefter sparkar vi med vänster, korsar och petar i höger tå. Det viktiga här är att hålla kvar vikten på vänsterbenet. Om vi gör det i takt till musik så blir det, eller i takt så blir det 1 och 2, 3 och 4, 5 och 6, 7 och 8.